hur viktigt är det så att det är? Det är ju en jämn upplaga, är det. Det skiljer inte jättemycket tycker jag bland stolarna. Och då kan just spetstiden och positionerna bli väldigt avgörande. Mer här än i derbyt skulle jag vilja säga. Och kanske en av de mer öppna upplagorna av derbystod som körts under de senaste 20 åren. Vi har 1.20 till start ungefär. På väg att ta plats bakom startbilens vingar. Det här är derbystort 2024. Ett av kullens allra största lopp. Totala mängden av prispengar uppgår till över 4 miljoner kronor. Första priset inklusive premiechansen 2 miljoner kronor. Här kommer V75-ans tredje avdelning. Derbystort 2024, långt utlandad Santorajterna med nummer 8 Kaja in där det finns 4 Countess Fates och även nummer 2 Daimler Brotta. 2 Daimler Brotta satt under press av 4 Countess Fates. Det är Erik Höjthopp som har försvarat täten. 4 Countess Fates som andra smetar i andra spår och får låga dem. Var ute i tredje spår, 6 Carmita Silvio galoppade även för 10 Flamenco Girl. 2 på innen, Elso Nesta. 3 invändigt, 8 Kaja. Först i andra spår, 5 Knycker Shisu. Där bakom 9 Sia Loy. Så snabb på banan första biten, 2 Dain Brodda. Obesegrad från täten på svensk mark. Har öppnat 500 meter efter 1.09,7 och omgående skickade Magnus Ljus i väg 11 Dial Square från Kuhn. Jag förstår att nu kommer ju tempot bedarra. Han vill inte att favoriten ska få bestämma hur mycket som är. Har du sett på ledaren? Ser hon inte lugnare utan vanligt? Ja, men visst gör hon det. Jag var lite orolig att hon inte skulle kunna dämpa sig med tanke på att första 300 metrarna gick otroligt fort. En enda gång har det hänt i derbystorts historia att den här hästtränaren i utlandet vunnit. Det var 1996 när Atle Hamlets princip Ås körde och Lena Forsgren vann. Det kan vara dags igen. Första 1000 efter kilometertiden 1.12,1 med varvet i mål. Vad säger du? Ja, nu är ju loppet låst såklart. Sen under slut varvet så kommer de ju attackera från kön. Men samtidigt så kan jag ha en kraftig ledare och dra upp tempo på egen hand. Snart bara 800 meter till mål, stöter från kön, gör Björn Goop med 12 Granger på gång ut i tredje spår. Är det någon mer som vill göra grovjobbet? 12 Granger tar sats ut i spåren, 3 lopp i kroppen på 12 Granger som är framme som sjätte sjunde. Ut på sista bort till långsidan, 2 Dain Brodda leder med 11 Dain Square utvändigt. 1500 meter efter 1.12,4. Ut som 2 i tredje spår, 3 Kelly Smartface, 3 i tredje spår, 4 Countess Face. Mats Ljuse i andra ytter med 5 Knycker Shisu kan spara sin slutstöt in i slutkurvan. 2 Dain Brodda med 11 Dain Square utvändigt. Där bakom broder Mats med 5 Knycker Shisu som får spara och spara sin häst. Ja, det ser fortsatt öppet ut. Vi vet att Magnus Ljus är alltid farlig när han sitter sådär i sista sväng. In på upploppet, galopp för 9 Sia Loy. Det är 2 Dain Brodda som leder för 11 Dain Square. Långt ut kommer 5 Knycker Shisu. Det är 2 Dain Brodda, allt gett med övertag. Längden för 11 Dain Square. Det blir en morsk seger. Thor Borgs, Dain Brodda tillsammans med Erik Höjtomt vinner. Dain Brodda, vinnare av derbystort. Tjejen så knappt vet hur man förlorar och såklart att hon ska vinna det stora loppet också. Ja, segern till Norge. Thor Borg, en av Norges framgångsrikaste genom tiderna med 3000 segrar, la egentligen av men hade så trist under pandemin att han bestämde sig för att återuppta verksamheten och nu vinnare av derbystort. Erik Höjtomt som under många år var Norges nummer 1 utmanas numera av lite yngre kuskar också på sin hemmaplan, tar en av livets största segrar när han vinner derbystort med Dain Brodda som bara går undan.
Ja, hon är fantastisk. Alltså, hon visade ju det redan i sitt försök. Att hon besitter såväl kapaciteten och även har den mentala biten. Nu när hon börjar hushålla med krafterna. Och där måste man ge både tränare och kusk. Att de också ger henne tid. Byggt upp när i lopp. Man har kommit till ledning. Man har släppt. Man har fått köra lite på chans. Och har säkerligen haft det här som årets mål också. Och faller hela liksom planen ut så väl. Hon är lugn och hon är fin. Och hon var riktigt, riktigt bra idag. Nu kommer en glad gutt hos Elmroth. Varsågod. Så långt bort. Här har vi honom. Fine Brodda. Och framförallt Erik Höjtomt. Jag börjar med att säga stort grattis. Tack för det. Vad går igenom ditt huvud just nu? Nej, det är ju vår favorit och gick väldigt fint i kvalen och nytt löp idag och det fungerade väldigt fint travmässigt allt och kändes bra ut i värmingen så jag hade en god känsla liksom hela dagen. Försökte de ställa till det för dig då, de svenska konkurrenterna? Nej, de prövde lite när start i och så, men det var egentligen kontrollerat, det var det. Vad är hennes storhet där i Brodda? Hon vinner och vinner och vinner. Ja, hon är ju både stark och speciellt väldigt speedig och hon har det mesta. Du, det är första gången på, jag tror det blir 28 år som en utlandstränad häst vinner derbystoet. Ja, det är bra det. Hur stor seger är det för dig då? 2 miljoner i första pris också. Ja, det är ju inte pengarna som betyder mest, men det är ju väldigt stort löp att vinna. Speciellt, det är tufft för konkurrensen här i Sverige, så det är väldigt stort. Stort grattis då. Tack, tack. Säger Tor Borg, eller säger Erik Höjtomt efter loppet också. Jag ska se om vi kan få lite fler kommentarer, till exempel om